Och där blåser domare Almqvist igång. Det är Häcken i sina sedvanligt gulsvart ärrandiga tröjor som sparkar igång med en snabb rensning upp från Matilda Plan i då det för dagen helvita Djurgården. Den som då tappar farten lite, Plan där och täcker. Skottläge för Vik, stopp dessa skott och Talbert får sträcka ut. Vi har matchens första hörna är redan i den andra minuten. Innan Sandberg finns där som alternativ om man ska slå den kort. Det väljer man att göra. Och då är det Sandberg tillbaka till Vik som kommer med inlägget mot den bortre stolpen. Och där finns ju Elma Juntila Nelager. Hon lyckas inte få in den på mål. Den är dock fortfarande i spel och så är det Nelager igen. Och vilket läge hon får mittbacken i Häcken. Lyckas Kurmark bryta det anfallsförsöket. Då sätter Sandberg fart ute på vänsterkanten. Anna Sandberg med full fart in i straffområdet. Och Anna Sandberg tas inte bara in i straffområdet. Hon skjuter ju också bollen i mål. Och vi har 1-0 till Häcken. Ja, hon sa i paus att de ska vara mer effektiva, mer kliniska. Och så gör hon så där, bara 2 minuter in i den andra halvleken. Och ger Häcken en drömstart på den andra halvleken. Det här är ju en soloprestation. Som utmanar Hed här så kommer då Skröder. Klackar den till Bergström. Bergström in i straffområdet och den landar ju hos Larissa. Och vilken räddning från Caitlin Talbert. Att säkra upp försvaret när man flyttar upp mittbackarna. Johansson skott täcks av Rybrink. Almqvist. Till Lobanova som testar skott också. Och gör det och kvitterar. Vilken lucka hon hittar där. Alexandra Lobanova gör sitt andra mål för den här säsongen. Och vi ser ju glädjen i Djurgårdslägret. Jennifer Falk undrar nog vad det var som hände där. Kolmats rensar undan. Johansson lyckas inte med mottagningen istället. Kurmark som får fram bollen till Kafaji. Sandberg. Sandberg! Stolpe in! Vilken match hon gör, Anna Sandberg! Ja, och det svärs i Djurgårdsförsvaret direkt efter att man har kvitterat. Så kommer ännu ett baklängesmål. Och så är det Falk som sätter igång spelet snabbt. Upp mot Skröder. Skröder, fin passning till Nildén. Stoppas upp lite, kanske inte var tillräcklig kraft i den riktigt. Men anfallet fortsätter och Kafaji gör mål! Hennes första mål på hemmaplan den här säsongen. Rosa Kafaji med nummer 8 på ryggen. Hittar äntligen nätet på Bravida Arena också. Och vi ser att det är protester från Djurgårds håll. Bollen till Nildén. Nildén har ju arena rama. Autobahn fram och gör inga misstag alls. Hon sätter den där till 4-1. Och kramas om av Anna Tjicki, Matilda Nildéns andra mål i Häckentröjan. Nyförvärvet från AIK får än en gång göra mål. Ja, hon har testat skott några gånger, mittfältaren i Djurgården, men den sitter inte den här gången heller och där är det slut. Domare Almqvist blåser av efter 95 spelade minuter och vi konstaterar att Häcken vinner med hela 4-1.